Gula katter är de med på fred. Lika Coca-Cola blandat med piss. Alla 20 kronor, kupongen går bra. Skjut av dig och köp som vill alla ha. Vi kokar i toaletten, tillagar katträtter. Spränga katter hela natten. Spränga katter, samla dem i hatten. Sätt igång och grilla, jag är hungrig som fan. Jag är inte vegan, så jag måste käka sprängkatt hela dagen. Tur att det är snorkukor istället för pommes frites. Tur att jag får efterrätt, jag får en bajskrik.